Nysång! Halloj! Nu är det som så här att vi har tänkt att skapa en ny serie på vår kanal. Vad heter den? Jason unboxar. Och det är då en serie där Jason här och Kataleja här ska få unboxa olika leksaker och sådär. För de har nämligen skickat oss den här. Och vad är det här för något, Jason? En Ben 10-klocka. En Ben 10 Omnitrix. Och många av er har kanske sett Ben 10. Och för er som inte vet vad det handlar om så är det då en liten pojke som cyklade och spelade datorspel och så. Sen så fick han tag på sin Omnitrix som han då använder när hans vänner och sånt hamnar i knipa. Och den här klockan gör då att han kan förvandlas till olika rymdvarelser. Till och med aliens. Ja, till och med aliens. Så de har då skickat oss den här som vi då ska unboxa. Vi ska kolla vad den gör, hur den funkar och leka lite med den och sådär. Jajamän, och sen tänker vi att vi ska avsluta så får ni leka med den här. Ska vi göra här? Jajamän, så vad säger vi nu, Jason? Så nu kör vi! Då sätter vi igång med att öppna den här, Jason. Och jag hjälper dig lite här. Det är nämligen tejpbitar här nere. Sådär. Och så tar vi öppnar upp här nere. Här har vi instruktionsmanualen. Och den här klockan kan ju då göra massor av grejer. Det står ju till exempel här att den har över 100 stycken olika alienfraser som den kan säga. Och man kan välja vilken alien man vill förvandlas till. Man kan höra vad alien säger. Och sen så känner den även av så här rörelsedetektor i. Så om du rör din arm och så där kan den låta. Så vi tar väl öppnar upp här då. Ja. Här har vi då själva klockan. Den ser ut så där. Och så har den spännen på sidorna. Och massa olika knappar och sånt. Det är där vi då ska undersöka vad allting är. Men här har vi en liten lapp som det står dra ut för att aktivera. Så vill du dra ut den? Klockan är då aktiverad. Och här på sidan finns det då en on, off och demo-knapp. Och vi kan väl ta, nu är den just nu på demo. Vill du testa att trycka på någon knapp? Se vad som händer? Nu vaknar den igång här. Nu har vi då packat upp själva klockan. Nu börjar vi med att läsa instruktionsmanualen så vi lär oss hur den fungerar och sådär. Och nu har vi då läst själva instruktionsmanualen och anledningen till varför jag står och förklarar vad alla knappar och hur den funkar och sådär. Fast den Jason unboxar är ju då Jason och Kataleja kommer då få leka med den här. Men att jag tror att jag förklarar lite bättre om vad allting är och hur det funkar och sådär. Vad tror du om det? Bra! Ja! Här har vi då själva klockan så vi börjar med att sätta den på on. Då börjar den lysa som ni kan se där. Och så pratar den alla dessa olika alienspråk. Sen så tror jag själva meningen är att man ska välja vilken alien man vill förvandlas till här. Där, och som ni kan se är det massa olika aliens. Jag tror det är 10 stycken olika aliens. Och sen när du har hittat alien du vill ha, då till exempel den, då slår man på klockan så man trycker in själva den här överdelen här. Så då, som ni kan se så är det så häftiga grejer som åker inåt där. Och det är då här själva Ben 10 förvandlas till den här alien man valt. Ja, precis. Och så kan man även trycka på knappen här nere för att höra olika fraser och sånt. Finns tydligen över 100 olika fraser från alien. Kan vi testa att trycka. Det låter till den hur mycket som helst. Och ångrar man sig och vill ha en annan alien, då trycker man på den knappen så poppar hela den här ut så här. Och då kan man då välja alien igen man vill vara. Så vi tänkte lite att ni ska få testa och leka med de här. Och se lite vad ni tycker och vi ska testa att göra en liten sketch. Vill ni testa att göra en sketch? Ja! Ja, ska vi köra? Va? Vad säger vi då, Jason? Kör! Vad gör du, Kataleja? Kataleja, vad gör du? Jason, kom in! Jason! Jag är här i klockan! Jason, du är i trubbel. Fienden är på väg och du måste gömma dig! Jag måste gå in! De är här när som helst. Du måste förvandla dig, Jason. De skiter oss. Jag måste förvandla mig. Kom! Den tar vi. Kom ingen chans mot mig. Skulle du vilja köpa den här klockan så vill jag lämna ett länk i beskrivningen. Och precis som vanligt, tryck på prenumerationsknappen. Gilla och dela! Det var då så här gången! Hejdå! Hejdå!